Berätta lite om hur en arbetsdag kan se ut. Ja, faktiskt jag följer med Morgan alltid på möten så jag kan lyssna vad människor pratar om. Också jag har ständiga själv uppgifter så jag kan jobba själv. Också här i Stora Sköndal jag arkiverar material, papper, arbets och också jag skannar material så att de blir digitalt. Du har ju arbetat som administratör på Röda Halvmånen i Syrien. Vilka erfarenheter därifrån hoppas du få användning av nu? Jag hoppas att jag kan använda min erfarenhet i arbetsledning här i Riksbyggen. Ja. Vad hoppas du på framöver? Jag hoppas få mer erfarenhet i Sverige och också jag hoppas att jag har fast jobb i Riksbyggen eller något företag.